Borstning för tävling. Det här brukar vara mycket frågor om i det här ämnet. Vad man behöver för någonting är 3 stycken olika borstar för att göra optimalt. En tagelborste, en fin stålborste och en fin nylonborste. Om vi tänker att det här är då strukturen i belaget så, och det här är ytan på skidan. Först har man ju paraffin eller pulver eller måvara som ligger överst. Så då tar man ju en plastcirkel och cirklar bort så man kommer plant på skidan. Då ligger ju vallan kvar i strukturen. Börjar man då med en för grov tråd, typ en som är 0,20 och borstar upp med den. Då kanske man klarar av att borsta upp halva strukturen och får ett okej resultat. Vad man är ute efter när man gör en urborstning, det är att få upp strukturen helt och hållet på den slip man har då. Och ytan på vallningen över strukturen ska vara så tunn som möjligt, så den ska liksom följa så maximalt med så tunn hinna som möjligt efter strukturen. Så därför är det bra att börja med en borste som har lite finare strån, typ den här Tagen 012-017. Så den borstar man då väldigt, väldigt mycket med, och den borstar man med fram och åter på det här viset. Och den här kan man aldrig borsta för mycket. Du kan stå en timme här om du vill och du har inte borstat för mycket. Men det kanske räcker med den 20-30 drag på det viset. Då skulle jag vilja säga att man har fått bort kanske, för att säga en siffra, 95% av allt överflöd. För att få bort det sista och få upp mikrostrukturen, då använder man sig av en fin stål. Och då är den här då som ligger på 0,08 tråd. Och den är inte alls aggressiv i sig heller. Men för det ska man vara väldigt försiktig med den. Gör du 10 drag med den här så lätt att du går igenom ett fluorpulver eller en fluorvätskas yta. Så här 2-3 drag jag rekommenderar på det här viset. 1, 2, 3. Då har du jobbat upp strukturen på ett väldigt bra sätt. Då har man väl brytt upp, så man fått bort kanske allting, eller i alla fall 99% av allt som ligger i strukturen. Men här är det viktigt att man inte kör med fin stål för många drag. Gör du det, då bryter du upp ytan så du förstör vallningen. Så det går inte att ligga på 10 drag med fin stål. Så var försiktig med den. 2-3 drag är väldigt bra antal gånger man jobbar på det viset. Efter det polerar man med en fin nylon för att få bort liksom det lösa i strukturen, och den borstar man fram och åter med på det viset. Kan man inte heller borsta för mycket med. Och därefter ska man ha fått bort i princip allt det lösa och det som ligger i strukturen. Det är en optimal tävlingsborstning för alla typer av produkter du lägger på toppen.